Jag ska visa två ganska udda animeringar i PowerPoint. Och det gör jag inte i första hand för att du ska göra just de här animeringarna, utan mer för att du ska få en känsla för vad som går att göra om du går ett steg vidare med animeringsverktygen. På den här sidan är det så att jag vill ringa in ett ord. Och på den här sidan är det så att jag vill att alla de här små Fia-gubbarna ska hoppa in och ställa sig i två grupper beroende på vilken färg de har. Jag tar och börjar med det här med att ringa in ett ord. Det finns en del textanimeringar i PowerPoint och du hittar de här när du fäller ner och väljer betoning. Men de animerar alltid ett helt stycke och dessutom finns inte just den animering jag vill ha. Så då måste jag tänka på ett annat sätt. Och i det här fallet så väljer jag att istället rita en ring och sen animera själva ringen. Så jag tar och går till fliken infoga. Och där väljer jag att jag vill infoga en figur, nämligen en ellips. Och så ritar jag en ellips här. Så någonting kommer den att passa. Och då blir det alltid till att börja med en fylld ellips. Men det fixar jag genom att gå upp på fliken ritverktygformat. Och så tar jag bort fyllningen så här. Och sen kan jag också om jag vill fixa till konturen. Jag vill ha lite tjockare kontur på den här. Så, kanske till och med lite ännu rödare kontur. Så någonting. Och sen kan jag bara fixa till så att ringen är precis där jag vill ha den. Så. Och sen hoppar jag tillbaka till fliken animeringar. Och så ser jag till att jag har själva ringen animerad. Och här är det ju så att det finns ett antal färdiga animeringar. Men jag tycker inte riktigt att någon av dem passar. Utan om jag klickar på neråtpilen här och väljer fler ingångseffekter så får jag ytterligare animeringar som jag kan testa. Och just när det gäller att animera in en ring så kan det bli rätt läckert att välja den effekt som heter hjul. Så ritas min ring upp. Och jag är nöjd med det. Okej. Jag kanske skulle vilja att den ritas lite snabbare och det kan jag justera här uppe. Den kan ritas på en sekund. Och om jag nu tar och förhandsgranskar min effekt så blir mitt ord inringat. På nästa bild här skulle jag vilja att de här gubbarna hoppar och ställer sig i rätt grupper. Och då behöver jag animera det med en rörelsebana så att jag får dem att hoppa därifrån och till den plats där jag vill att de ska stå. Och för att kunna placera dem precis där jag vill ha dem så är det rätt praktiskt om jag har en rutig sida så jag har något att sikta efter. Det får jag genom att gå upp på fliken Visa och välja att jag vill ha ett rutnät på sidan. Och det här är någonting som man kan stänga av och sätta på när som helst när man jobbar med sin PowerPoint för att få lite extra stöd. Och sen hoppar jag tillbaka till fliken animeringar. Och så tar jag och markerar gubbe nummer ett. Och en bra bit ner här så finns något som heter anpassad bana. Om jag bara tar det och ritar så blir det en sån här frihandsbana. Och den tycker inte jag är jättesnygg. Och den är svår att få att passa riktigt. Så jag tar och ångrar det. Och sen så gör jag om igen. Jag markerar gubben och så väljer jag anpassad bana. Men den här gången går jag också upp på effektalternativ och väljer att jag vill ha en kurva. Och sen klickar jag där rörelsen ska börja. Och då är det bra att ställa sig precis i mitten på figuren. Där. Och sen klickar jag var högsta toppen ska vara. Den ska vara där. Och sen klickar jag var gubben ska hamna. Han kan få hamna här borta. Och där dubbelklickar jag. Och då är den banan klar. Och sen kan jag bara fortsätta med mina gubbar. Nästa gubbe. Jag vill ha anpassad bana. Jag vill ha en kurva. Jag klickar i mitten. Jag klickar där jag vill ha högsta punkten. Och jag dubbelklickar där målet ska vara. Anpassad bana, kurva, klicka i mitten, klicka där högsta punkten ska vara och dubbelklicka på rätt plats. Och när jag är helt klar med mina gubbar så kan jag klicka på förhandsgranska för att se hur de rör sig.
Och jag blev väldigt nöjd med det här. Men skulle det vara så att jag vill ändra någonting så kan jag genom att klicka på en gubbe, ska vi se här, den linjen, den hör till gubbe nummer 4, det ser jag för att fyran tänds upp här. Så kan jag högerklicka och välja redigera punkter. Och då kan jag dra i de här linjerna, både för att justera hur de ska röra sig, men också för att justera var de ska landa. Man kan få landa lite längre ditåt. Nu skulle jag ju dock gärna vilja att alla gubbarna hoppar iväg på samma gång, för det blir lite segt att vänta på att en och en ska åka in. Och då använder jag någonting som heter animeringsfönstret. Så ser jag alla animeringar jag har gjort. Och då ser jag här att på var och en av dem så är det en liten mussymbol som betyder att den här kommer att starta när jag klickar med musen. Och det är jättebra för den första gubben. Men sen skulle jag vilja att alla övriga gubbar startar samtidigt. Och då markerar jag gubben och sen väljer jag att den ska starta inte vid klickning utan med föregående. Så en i taget så här med föregående. Och jag kan också hålla shift nere och markera en hel rad gubbar och välja att de också ska starta med föregående. Och då ser jag här att istället så är det så att den första animeringen kommer att starta när jag klickar med musen. Och då kommer alla andra också att starta. Så om vi tittar på det här igen nu så kommer det att se annorlunda ut. Sådär. Precis så som jag ville ha det. Lycka till med animeringar!